diktatorer med stövlar vandra. Starta världskrig det andra. Hemmamarknadens skral, i beredskap låg all personal. Ändå så vitt det var känt, arbetslösheten 50%. Fred, nya världskriser. Korea gav oss höga massapriser. Övervinsten matades med sång, gav oss vår sociala fond. Istället för högre lön var tacken semesterhemmet i Humlebacken. Nya kollegor och kamrater från världens alla stater, från alla hörn av jorden, dock allra flest från Norden. De entreprenörer vi levererar återkom nu, betalt kvitterat.